Ta ett varv, Sebbe! Bra, kom här, Viktor.
Bak rätten, titta framåt. Bra. Hårt pass. Bra. Kolla om vi kan sätta den i fart på ljuset. På ljuset. Passera här. Bra. Viktor. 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 Stanna. Lionel, kom upp. Bra. Kom igen, Joel.
Snyggt. Kom upp till halvplan. Lenel. Upp. Det är tia. In lilla. Och bägge på sidan nu. Ja, nu måste vi passera. Stäbbe högre upp. Viktor, prata med Sami, han kan vända. Ni vill inte spela. Var redo att falla? Kom igen! Joel, tydlig tia. Lenel, högre upp. Noah, högre upp. Hela tiden redo. Så vi ska ta fram här, Viktor. Vänd upp kroppen lite. Och backa ut. Bättre pass. Mera. Bra, ta fram. Just upp, gör någonting. Lenel, vill du ha boll? Jesse, vinn boll, Josef. Ingen fin fight, vinn. Jesse, hello. Joel, ingenting emellan igen. Viktor, den ska vara bättre. Hej, Joel Majerskog, du ska driva på målvaktar! Tidigare, mycket tidigare! Hej, stoppa! Helt,
Kom igen Moa, inte kontroll, ingen kontroll. Tuffare. Fortsätt. Inte hoppa, han får inte passera. Thank you.
Ja, ja, ja! Ja, Joel igen! Joel! Joel!
Emil, framför! Emil, nära! Två, det var vit, det var vit, det var vit! Det är helt rätt. Ja, så här är det. Vi
Kom igen, du är mål. Härligt. Den tar vi snart tillbaka. Jag sa det som en fula ankunga liksom. Känner vi igen. Han borde få tre mål. Det är ju coach.
Oh!